Tandläkare. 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 Skära. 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 Köpa. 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 Prova. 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 Torr. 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 Mat. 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 Barberar. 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 Håll. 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 Borsta. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Tandläkare. Tandläkare. Skära. Skära. Köpa. Köpa. Prova. Prova. Torr. Torr. Mat. Mat. Barberar. Barberar. Håll. Håll. Borsta. Borsta. Kolla på. Kolla på. Avsluta. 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 Skal. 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 Bröd. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över.
Tvärs över. Grön. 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 Stolthet. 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 Elefant. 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 Kust. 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 Vilja. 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 Seger. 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 Avsluta. Avsluta. Skal. Skal. Bröd. Bröd. Tvärs över. Tvärs över. Grön. Grön. Stolthet. Stolthet. Elefant. Elefant. Kust. Kust. Vilja. Vilja. Seger. Seger. Lång. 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 Skede. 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 Gaffel. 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 Galen. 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 Kärlek. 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 Betala. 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 Växa. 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 Så. Så.
Zoo. Zoo. Par. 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 Ursäkt. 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 Lång. Lång. Skede. Skede. Gaffel. Gaffel. Galen. Galen. Kärlek. Kärlek. Betala. Betala. Växa. Växa. Zoo. Zoo. Par. Par. Ursäkt. Ursäkt. Ton. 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 Sätta. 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 Anlända. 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 Behöver. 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 Rösta. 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 Brandman. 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 Brun. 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 På. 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 Enorm. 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 Dal. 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 Ton. Ton. Sätta. Sätta. Anlända.
Anlända. Behöver. Behöver. Rösta. Rösta. Brandman. Brandman. Brun. Brun. På. På. Enorm. Enorm. Dal. Dal. Mycket. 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 Molning. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Peppar. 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 Hög. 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 Byxor. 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 Gå. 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 Lektion. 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 Våt. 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 Runda. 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 Mycket. Mycket. Molning. Molning. Ha kvar. Ha kvar. Peppar. Peppar. Hög. Hög. Byxor. Byxor. Gå. Gå. Lektion. Lektion. Våt. Våt. Runda. Runda.
Hund. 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 Beröm. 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 Suddgummi. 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 Stövlar. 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 Linjal. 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 Stark. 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 Mjölk. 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 Tillbaka. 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 Sjuksköterska. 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 Axel. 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 Hund. Hund. Beröm. Beröm. Suddgummi. Suddgummi. Stövlar. Stövlar. Linjal. Linjal. Stark. Stark. Mjölk. Mjölk. Tillbaka. Tillbaka. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Axel. Axel. Blomma. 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 Gammal. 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 Hård. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig.
Gifta sig. Fånga. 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 Skrivbord. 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 Socker. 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 Byta. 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 Potatis. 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 Vän. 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 Blomma. Blomma. Gammal. Gammal. Hård. Hård. Gifta sig. Gifta sig. Fånga. Fånga. Skrivbord. Skrivbord. Socker. Socker. Byta. Byta. Potatis. Potatis. Vän. Vän. Polis. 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 Dansa. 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 Blåsigt. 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 Fjäril. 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 Låg. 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 Skratt. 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 Lätt. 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 Gym. Gym.
Gym. Gym. Djur. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Polis. Polis. Dansa. Dansa. Blåsigt. Blåsigt. Fjäril. Fjäril. Låg. Låg. Skratt. Skratt. Lätt. Lätt. Gym. Gym. Djur. Djur. Tycka om. Tycka om. Bära. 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 Vatten. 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 Kort. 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 Minne. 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 Jaga. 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 Arg. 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 Delfin. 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 Läsa. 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 Anka. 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 Ägg. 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 Bära. Bära. Vatten. Vatten. Kort.
kort minne minne jaga jaga arg arg delfin delfin läsa läsa anka anka ägg ägg ensam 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 döda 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 äta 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 dö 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 låna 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 mun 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 svag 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 fotboll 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 tand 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 plocka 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 ensam ensam döda döda äta äta dö dö låna låna mun mun svag svag fotboll fotboll tand tand plocka plocka
Middag. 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 Kontanter. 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 Se. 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 Tå. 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 Varm. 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 Kyckling. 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 Tala. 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 Vakt. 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 Sur. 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 Bomba. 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 Middag. Middag. Kontanter. Kontanter. Se. Se. Tå. Tå. Varm. Varm. Kyckling. Kyckling. Tala. Tala. Vakt. Vakt. Sur. Sur. Bomba. Bomba. Ben. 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 Baka. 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 Kvinna. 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 Dålig. Dålig. Dålig.
Dålig. Björn. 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 Bro. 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 Resten. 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 Måltid. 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 Älskling. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Ben. Ben. Baka. Baka. Kvinna. Kvinna. Dålig. Dålig. Björn. Björn. Bro. Bro. Resten. Resten. Måltid. Måltid. Älskling. Älskling. Använda sig av. Använda sig av. Göra. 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 Ut. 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 Tumme. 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 Ful. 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 Steg. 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 Resa. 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 Billig. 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 Tidigt. Tidigt.
Tidigt. Tidigt. Gråa. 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 Förlåt. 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 Göra. Göra. Ut. Ut. Tumme. Tumme. Ful. Ful. Steg. Steg. Resa. Resa. Billig. Billig. Tidigt. Tidigt. Gråa. Gråa. Förlåt. Förlåt. Groda. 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 Hål. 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 Söt. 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 Runt. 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 Sköldpadda. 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 Gris. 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 Samla. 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 Armbåge. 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 Räv. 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 Jacka. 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 Groda. Groda. Hål. Hål. Söt.
Sätt. Runt. Runt. Sköldpadda. Sköldpadda. Gris. Gris. Samla. Samla. Armbåge. Armbåge. Räv. Räv. Jacka. Jacka. Ge. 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 Rök. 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 Muskel. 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 Get. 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 Fläsk. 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 Lim. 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 Sylt. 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 Kanin. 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 Väska. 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 Jobb. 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 Ge. Ge. Rök. Rök. Muskel. Muskel. Get. Get. Fläsk. Fläsk. Lim. Lim. Sylt. Sylt. Kanin. Kanin. Väska. Väska. Jobb. Jobb.
dryck, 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 nacke, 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 nacke. Sitta, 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 små, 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 små. Förstå, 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 förstå. Brorsan, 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 brorsan. Vild, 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 modig, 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 modig. Hjälte, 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 mot, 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 mot. Dryck, dryck, nacke, nacke, sitta, sitta, små, små. Förstå, förstå. Brorsan, brorsan. Vild, vild. Modig, modig. Hjälte, hjälte, mot, mot, hemlighet, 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 hemlighet. Sjunga, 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 sjunga. B, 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 B. Volleyboll, volleyboll, volleyboll,
Volleyball. Knä. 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 Besök. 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 Lärare. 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 Måla. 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 Dra. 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 Trädgård. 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 Hemlighet. Hemlighet. Sjunga. Sjunga. B. B. Volleyboll. Volleyboll. Knä. Knä. Besök. Besök. Lärare. Lärare. Måla. Måla. Dra. Dra. Trädgård. Trädgård. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Schema. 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 Mänsklig. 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 Komma. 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 Träffa. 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 Fabrik. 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 Näsa. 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 Bra. Bra.
Bra. Bra. Nötkött. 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 Av. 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 Känna till. Känna till. Schema. Schema. Mänsklig. Mänsklig. Komma. Komma. Träffa. Träffa. Fabrik. Fabrik. Näsa. Näsa. Bra. Bra. Nötkött. Nötkött. Av. Av. Rena. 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 Stol. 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 Stå. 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 Fylla. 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 Ny. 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 Fråga. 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 Tå. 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 Frånvarande. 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 Mynt. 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 Klassrum. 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 Rena. Rena. Stol. Stol. Stå.
stå fylla fylla ny ny fråga fråga tå tå frånvarande frånvarande mynt mynt klassrum klassrum ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig simma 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 skicka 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 tärningar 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 slips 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 bröst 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 lila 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 kniv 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 dörr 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 skog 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 ha på sig ha på sig simma simma skicka skicka tärningar tärningar slips slips bröst bröst lila lila kniv kniv dörr dörr skog skog
Tror. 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 Promenad. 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 Tvätta. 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 Meddelande. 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 Drake. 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 Skriva. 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 Bild. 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 Oroa. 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 Öra. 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 Flyga. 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 Tror. Tror. Promenad. Promenad. Tvätta. Tvätta. Meddelande. Meddelande. Drake. Drake. Skriva. Skriva. Bild. Bild. Oroa. Oroa. Öra. Öra. Flyga. Flyga. Smörgås. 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 Frukost. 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 Orm. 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 Skjorta. Skjorta. Skjorta.
Skjorta. Mygga. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ha. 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 Farbror. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Kropp. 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 Smörgås. Smörgås. Frukost. Frukost. Orm. Orm. Skjorta. Skjorta. Mygga. Mygga. Ring upp. Ring upp. Ha. Ha. Farbror. Farbror. Njut av. Njut av. Kropp. Kropp. Lära. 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 Sjuk. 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 Räkna. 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 Bära. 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 Kall. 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 Kock. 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 Läsa. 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 Punkt. Punkt.
Punkt. Punkt. Dröm. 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 Ön. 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 Lära. Lära. Sjuk. Sjuk. Räkna. Räkna. Bära. Bära. Kall. Kall. Kock. Kock. Läsa. Läsa. Punkt. Punkt. Dröm. Dröm. Ön. Ön. Stor. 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 Långsam. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Fröken. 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 Blå. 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 Smutsig. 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 Hoppas. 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 Passera. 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 Nu. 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 Gryta. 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 Stor. Stor. Långsam. Långsam. Ha sönder.
Ha sönder. Fröken. Fröken. Blå. Blå. Smutsig. Smutsig. Hoppas. Hoppas. Passera. Passera. Nu. Nu. Gruta. Gruta. Mor. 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 Sax. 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 Både. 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 Svart. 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 Innan. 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 Blod. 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 Dun. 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 Ledsen. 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 Hungrig. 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 Moster. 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 Mor. Mor. Sax. Sax. Både. Både. Svart. Svart. Innan. Innan. Blod. Blod. Dun. Dun. Ledsen. Ledsen. Hungrig. Hungrig. Moster. Moster.
Närvarande. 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 Kök. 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 Svår. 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 Mage. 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 Anteckningsbok. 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 Baseball. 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 Ansikte. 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 Lejon. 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 Bakåt. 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 Prata. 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 Närvarande. Närvarande. Kök. Kök. Svår. Svår. Mage. Mage. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Baseball. Baseball. Ansikte. Ansikte. Lejon. Lejon. Bakåt. Bakåt. Prata. Prata. Rädsla. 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 Arm. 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 Tryck. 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 Hacka. Hacka. Hacka.
Hacka. Myra. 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 Äta. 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 Leende. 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 Spela. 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 Chef. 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 Ris. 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 Rädsla. Rädsla. Arm. Arm. Tryck. Tryck. Hacka. Hacka. Myra. Myra. Äta. Äta. Leende. Leende. Spela. Spela. Chef. Chef. Ris. Ris. Kläder. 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 Färg. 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 Efter. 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 Växla. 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 Gul. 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 Ljuv. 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 Kör. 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 Farfar. Farfar.
Farfar. Farfar. Studie. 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 Post. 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 Kläder. Kläder. Färg. Färg. Efter. Efter. Växla. Växla. Gul. Gul. Ljuv. Ljuv. Kör. Kör. Farfar. Farfar. Studie. Studie. Post. Post. Levande. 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 Snabb. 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 Golv. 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 Fängelse. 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 Flytta. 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 Inbjudan. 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 Familj. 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 Igen. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Falla. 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 Levande. Levande. Snabb. Snabb. Golv.
golv, fängelse, fängelse, flytta, flytta, inbjudan, inbjudan, familj, familj, igen, igen, koka upp, koka upp, falla, falla, cykel, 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 tjock, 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 ung, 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 dotter, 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 skrika, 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 öga, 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 hoppa, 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 väder, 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 blåsa, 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 penna, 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 cykel, cykel, tjock, tjock, ung, ung, dotter, dotter, skrika, skrika, öga, öga, hoppa, hoppa, väder, väder, blåsa, blåsa, penna, penna,
Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Snabbt. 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 Mus. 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 Vänta. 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 Hjälp. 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 Godis. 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 Äpple. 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 Sluta. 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 Hud. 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 Lära sig. Lära sig. Snabbt. Snabbt. Mus. Mus. Vänta. Vänta. Hjälp. Hjälp. Hatt. Hatt. Godis. Godis. Äpple. Äpple. Sluta. Sluta. Hud. Hud. Hitta. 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 Katt. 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 Ringa. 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 Fisk. Fisk. Fisk.
Fisk. Kontrollera. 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 Klar. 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 Bra. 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 Bakom. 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 Kjol. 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 Gråta. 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 Hitta. Hitta. Katt. Katt. Ringa. Ringa. Fisk. Fisk. Kontrollera. Kontrollera. Klar. Klar. Bra. Bra. Bakom. Bakom. Kjol. Kjol. Gråta. Gråta. Häst. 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 Vegetabiliska. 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 Lögn. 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 Strumpor. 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 Dyr. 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 Examen. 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 Häftigt. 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 Skaffa sig. Skaffa sig.
Skaffa sig. Skaffa sig. Får. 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 Mormor. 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 Häst. Häst. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Lögn. Lögn. Strumpor. Strumpor. Dyr. Dyr. Examen. Examen. Häftigt. Häftigt. Skaffa sig. Skaffa sig. Får. Får. Mormor. Mormor. Törstig. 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 Bok. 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 Tacka. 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 Säga. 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 Fot. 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 Steka. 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 Höger. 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 Sväng. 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 Fattig. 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 Förmögenhet. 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 Törstig. Törstig. Bok. Bok. Tacka.
Tacka. Säga. Säga. Fot. Fot. Steka. Steka. Höger. Höger. Sväng. Sväng. Fattig. Fattig. Förmögenhet. Förmögenhet. Ner. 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 Springa. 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 Botten. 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 Tillsammans. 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 Go. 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 I. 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 Leva. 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 Färsk. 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 Följ. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Ner. Ner. Springa. Springa. Botten. Botten. Tillsammans. Tillsammans. Gå. Gå. I. I. Leva. Leva. Färsk. Färsk. Följ. Följ. Stanna kvar. Stanna kvar.
Studerande. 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 Tallrik. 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 Läkare. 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 Klocka. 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 Hata. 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 Lyssna. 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 Glädje. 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 Sälja. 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 Göra. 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 Sova. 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 Studerande. Studerande. Tallrik. Tallrik. Läkare. Läkare. Klocka. Klocka. Hata. Hata. Lyssna. Lyssna. Glädje. Glädje. Sälja. Sälja. Göra. Göra. Sova. Sova.